ni redo? Ja, nu är vi beredda. God morgon allihopa. Hjärtligt välkomna hit till Öresundshuset. Vi har våra teckentolkare på plats. Vad heter ni idag? Kristel och Lena. Kristel och Lena, hur säger man Öresundshuset på teckenspråk? Öresundshuset. Så. Öre. Ja, jag med. Och på danska? Samma. Det är så att vi har ju då en tradition numera av att inleda morgnarna med en så kallad morgonmöl. Och det var ju något vi provade förra året och det upptäckte man att ja, men det var ett perfekt sätt att trycka i sig lite kolhydrater på morgonen. Det finns kaffe och vinerbröd här borta. Långt ifrån hälsosam diet. Men det är en bra start på dagen och vi tar upp ämnen som berör just vår kära Öresundsregion på massa olika sätt. Och nu har gänget som då jobbar med programläggningen letat upp ett gäng nya kreativa ämnen som vi ska nu reda ut under tisdag, onsdag, torsdag och fredag morgon. Så har ni inget annat för er, hjärtligt välkomna hit kommande morgnar. Vi har ju en webbsändning också. Det är alltid lika spännande. Hur många är det som tittar denna gången? En, ja. Det är Ilmar Epalu. Hjärtligt välkommen när du sitter i kalsonger eller trosor och BH framför datorn och tror. Men vi känner att vi är i kontakt. Johan Wester heter jag. Jag har det stora nöjet att få leda det här samtalet. Det ska vara väldigt skönt och vi ska få tag i lite frågor som angår er. Lite frågor, lite, om det är någonting ni undrar över. Så att... slappna av och njut innan vi går in på dagens ämne som är regionalt eller nationellt behöver Skåne ett eget utrikesdepartement. Så tänkte jag bara, Almedalen, man lär sig väldigt mycket saker. Vad lärde ni er igår i Almedalen? Ropa ut! Jag ger mig inte något, vill jag höra. Det kan vara banala saker som ni har lärt er. Nu hjälps vi åt här. Vad har vi lärt oss? Kollektiv intelligens, det är ett ämne, det är inte en lärdom skulle jag säga. Det var ett nytt begrepp, du lärde dig. Vad är kollektiv intelligens? Ja. Okej, okay. Jag fick svar på frågan, känner jag. Jag hjälper. Åh, titta! Nu. Mycket bra. Arkitektens roll för att skapa fler bostäder för många. Är den viktigare eller mindre viktig? Allt viktigare. Vad jobbar du som? Ja, okej. Jag trodde du var arkitekt, men det var du inte. Ja, så passa på att lära, för i det här kollektiva intelligensen, och det finns även uttryck som heter tyst kunskap. Det är sånt som inte förmedlas i uttalade sentenser eller i skrifter, utan det är sånt som vi gnuggar av oss när vi är tillsammans, nära varandra i Almedalen. Så att sprid den tysta kunskapen till varandra, och förhoppningsvis har ni med er lite nya insikter efter dagens, morgonens samtal. För nu ska vi prata regionalt och nationellt. Behöver Skåne ett eget utrikesdepartement? Vi har ju rustat upp med ett riktigt bra garnityr här. Här har vi Ove Ullerup, Danmarks ambassadör i Sverige. Kristel Nikolajsen representerar FDP, ledamot i Hamburgs delstatsparlament. Men hon är ju från Ängelholm i grunden. Så att vi ska nog kunna få ett bra Öresundsperspektiv på detta. Ni är välkomna bägge två. Vi börjar att ta upp ambassadören himself. Ove, välkommen upp på scen. Tack så mycket. God morgon. God morgon. Har du tagit någon morgonmöl? Är detta en myt? Äter ni vinerbröd till frukost? Eller till... Ja, det gör vi i början, men lite senare på förmiddagen. Ja. Och det är ju lite intressant att det heter vinerbröd. Och jag sa danskt. Det är bara i England som det heter danish. Ta lite kaffe, ja, om du känner. Och du häller upp en liten slurk till mig här också. Ja, naturligtvis. Du, berätta, vad är din erfarenhet av Almedalen? Brukar du vara här? Ja, det är fjärde gången jag är här. Jag tycker det är jättespännande. Det är ju med massor med kontakter och så. Ja. Har du nytta av det i jobbet som ambassadör? Ja, absolut. På vad sätt? Känner nya människor, får ny inspiration, ser nya områden också. Och så deltar jag i ting som det här mötet som är bra för danska synpunkter också. Ja. Nej, för jag, det var en massa år sedan här jag berättade om det igår. Då var det ett antal danska politiker och en delegation som höll på att undersöka vad är förutsättningar för att starta ett liknande möte i Danmark som blir folkemöte på Bornholm.
Och brukar du vara där också? Nej. Bra prioriterat. Men om du bedömer vad Almedalen gör i Sverige och vad Folkemødet gör i Danmark, är det samma funktion skulle du säga? Vi hade igår Bertel Haarder som är vår riksdagsledamot eller folketingsmedlem för minister. Han är Mr. Bornholm i Danmark och han kom till Almedalen och han gjorde copy-paste från Almedalen. Så det är en bra svensk idé som vi har kopierat. Ja. Och jag tror att det är på samma sätt. Kollektiv intelligens, det är så exakt, vi jobbar. Exakt, ja. Och det blev en jättesuccé i Danmark. Mm. Jag tror, i år var det över 100 000 som besökte Bornholm. Det motsvarar 125 000 i Sverige. Ja. men härligt att ha dig här i alla fall. Och nu, hur är det att vara ambassadör? Är det ett liv i glamour? Det är okej. Okej, ja, du turnerade snabbt. Det är bra. Du är jurist i grunden, så i princip allt annat blir ju roligare än juridik. Det får jag inte säga för Köpenhamns universitet, men du har rätt. Ja. Men att vara ambassadör, är det vad du drömde om som en liten pojke en gång i tiden? Nej, det tänkte jag faktiskt inte på. Nej. Det kom senare. Men att vara ambassadör i Sverige är jättebra. Vi har en fantastisk relation till Sverige. Och det är så massor med möjligheter man kan jobba med. Mm. Både inom affärslivet, men också kulturellt och ekonomiskt politiskt också. Mm. Så det är svårt att tänka på ett bättre plats. Men, och ursprungligen, var är du uppväxt i Danmark någonstans? På Jylland. På Jylland? Ja, ja. Sönderjylland. Okej, okay, ner mot Schleswig-Holstein. Ja. Ja, mot Sönderborg, där någonstans. Nere Sönderborg, ja. Okej. Okay. Ja, men då har du ju en förståelse hur det är att vara en bit ifrån huvudstaden. Ja. För att det här ämnet idag, det handlar ju om regionalt eller nationellt. Vi företräder ju Öresundsregionen, inte alla kanske, men och vi vill ju jättegärna bidra till välstånd i Skandinavien och i Sverige. Men vi är ju ändå i nationalstaten Sverige. Det är bara det att mitt i vår region så har vi gränshinder och vi har massa annat. Det här pratar vi ofta om här. Och nu har det inte blivit som man riktigt befarade. Det har varit ett val nyligen i Danmark där det stod lite och vägde huruvida vad som händer med den danska regionalpolitiken. För i Skåne behöver vi ju motparter att prata med och vi är lite osäkra på vad vi ska vända oss. Kan du bara berätta, för det var ju uppe på tapeten i samband med valet, att blir det de borgerliga partierna så skulle man rusta ner regionsamarbetet eller regionerna. Och om det nu blir socialdemokrater skulle man behålla. Vad är det som har hänt? För Mette har ju fått ihop sin regering nu. Ja, jag ska bara berätta att i 2005 gjorde vi en strukturändring i Danmark. Så vi gick från 278 tror jag, kommuner till 98 och från 17 amter län till 5 regioner. Och det är den struktur vi har just nu. Just det. Och den förra regeringen kom med det här förslag att man skulle uppge regionerna som man bara hade kommun- och statsnivå. Nu har vi fått en regering i torsdags i sista veckan och vi vet inte helt hur det kommer att se ut, men i valrörelsen där argumenterade Socialdemokraterna för att man inte skulle lägga ner regionerna. Så 2019 blir en slags transitionsår hvor vi ser hur det kommer att bli. Är detta en fråga som är det en av dem som avgör valet? Tvivlar jag på? Nej. Är det inte. Bryr sig folk om den här frågan? Ja, det gör de. Och jag tror ju längre du kommer från, kanske som i Sverige, ju längre du kommer från Köpenhamn, ju viktigare blir det. Mm. Så på Jylland är regionerna kanske mer populära än de är nära huvudstaden. För den här omställningen till 5 storregioner, jag har uppfattat det som att det blir många fördelar inom sjukvård och hälsa. Men uppenbarligen så tycker inte alla det, eller? Alltså, jag tror att evalueringen är att regionerna har kört hälsoområdet ganska bra i Danmark. Men vi får nya utmaningar och frågan är, kan de bli med att köra det på samma bra nivå? Och det är man inte politiskt enig om. Så och det blir ju något lynnigt på svensk sida. Jag vet inte, har ni lynnigt på danska? Nej. Nej, men då fortsätter jag säga det, för det sprider bra känsla. Det är bra. Nej, men
Det blir osäkert, för vi vet vad är det vi ska förhålla oss till. Här har vi startat Greater Copenhagen och nu satsar vi på det. Och helt plötsligt så väntar, var är motparten som vi har ju gått in i det här? Vad kan du säga till alla som... För vi vill ju bygga detta till en region och fortsätta utveckla det här. Vad kan vi lita på att danskarna håller? Jag skulle säga först och främst att ta det långt. Vi älskar Sverige och vi vill gärna jobba med Skåne och hela den här regionen. Så även om det blir på någon sträck ett samarbete med den danska stat eller om det blir med regionen om vi kvarstår eller kommunerna, så tror jag det blir ett jättebra samarbete. Vi har samma intresse som man har på svensk sida för att ha ett ännu stärkare samspel mellan Danmark och Sverige i den här delen. Det är till vår båda fördelar, så jag tror inte man behöver oroa sig. Men samtidigt, så det finns ju ändå någon form av nivåer i detta här. För om man träffas på en kommunal nivå, då vet man vad det är för sig. Men om det är någon som går in med en regional vinkel och någon annan kommer från en riks, får man inte en känsla av att de vill egentligen ha en representant för Sverige och prata med någon ifrån Stockholm i så fall? För det är ju detta här, ska vi skaffa oss mandatet? Ja, men vi pratar om, ska vi ha en ambassad, ett utrikesdepartement? Alltså att vara den officiella svenska representanten? För i annat fall är det, ja men skicka bort skåningarna för vi vill göra affärer med Sverige. Mm. Ja, jag ser vad du säger. Men om jag ska tänka på min egen position till exempel. Jag företräder ju staten i Sverige. Mm. Och jag ser ganska ofta min uppgift att tala sydsverige eller Skåne, Hallinge sak mot Stockholm. Så jag skulle säga att den danska stat har ju samma intresse som vi har på svensk sida i jeres region för att stärka det här samarbetet. Så på sätt och vis kan du faktiskt säga att det är ännu bättre om vi har den danska stat, de danska kommuner och de danska regioner på jeres sida. Nej, men för jag tänker på, jag hörde en generaliserad men ändå väldigt talande beskrivning om Uppåkra utanför Lund, Staffanstorp däremellan, som ju är en 2000 år gammal bebyggelse. Och utgrävningarna pågår, de har ju bara grävt en halv procent, 2 promille eller någonting. Det finns enorma mängder. Och när de då häromåret, vad jag har förstått nu, tog kontakt, vi behöver pengar till det här, gick man till svenska staten och fråga, ja, du vet, nu lägger jag på lite Stockholms för att framkalla rätt känsla. Nej men du, absolut, men vi har ju satsat på Birka, va? Och Birka är ju inte lika betydelsefullt, det är mindre och har inte samma relevans. Ja, jo, och sen kan man ju säga att det var ju Danmark, kan man ju. Ja, men detta är för fan för en nationalstat, och jag menar det ska vi inte, ja, och så går man till danskarna, nej, för Sverige, det är Sverige. Och det här är ju, men det är just det här att vara i södra Sverige, det är ju att hamna i kläm här. Så hur gör vi detta på ett optimalt sätt? För vi vill ju spela boll, vi har ju nog med gränshinder om det nu försvinner partner emellan. Finns det ett förhållningssätt som du rekommenderar, att hur man går tillväga? För det finns kommunala representanter och det finns regionala. Om jag skulle tänka på ett annat exempel, ja, så skulle jag nämna de här forskningsinstitutioner som man hittar i Skåne. Ja. ESS och Max Fyra. Exakt, ESS, ja. Och när man diskuterade det med den danska staten, så var det ju så att vi lade in ganska mycket pengar. Och där sa vi inte, jamen det är ju Sverige. Det är gemensam region. Och därför lade vi... Ja, och ni har ju förhandlat fram en rätt bra deal. Ni har ju all information, hamnar ju i Köpenhamn. Ja, men det är ju i Skåne. Ja, okej. Okay. Ja, jag inser, jag gjorde tankefel. Jag är med dig. Men, ja. men tycker du är ett bra exempel på... Det är klart att ibland så blir det selvfølgelig exempel på att man tänker lite nationalt, men jag tror faktiskt att tankesättet i Köpenhamn är att vi vill den här regionen, både på statlig, regionalt och kommunalt plan. Jag har just haft borgmästaren från Köpenhamn i Stockholm, och han är just nu också formann för, eller ordförande för Greater Copenhagen. Ja. Och han är helt förtjust i det här samarbetet. Han älskar det. Mm. Och det tror jag faktiskt är tjänsten i Danmark. Vi ska fortsätta prata här. Så du säger att du tror att det kommer vara business as usual ganska mycket. Det blir bättre än usual, ja, tror jag. Vad bra.
Då, vi ska återvända till ämnet, men vi ska välkomna vår vän från Ängelholm, Christel Nikolajsen. Välkommen hit. Hej. Hej. Är du ofta i Almedalen? Nej, det är faktiskt första gången jag är helt fascinerad. Ja, alltså du, men du känner till fenomenet? Ja, jag känner till Almedalen, det gör, men genom media. Du är ursprungligen i Ängelholm? Ja. Ja. Och nu så är det i norra Tyskland, jag har inte riktigt koll. Är det Hamburg, närheten av Hamburg eller? Ja, jag bor i Hamburg i en stadsdel som heter Blankenese som ligger vid Elbe. Och ja, det havet var en tidigare fiskeby. Som nu... Om du jämför Elbe med Rönneå, vad säger du då? Elbe är större. Ja. Och där kommer stora fartyg per timme. Men Ängelholm och sen så blev det så, hur blev det så här fel? Att du kom till Hamburg? Ja, okej. Vad var det som hände en gång i tiden? Ja, jag tog studenten i Sverige, sen stack ner till Schweiz och ville gärna plugga nära Schweiz. Och då blev det Konstanz. Så jag började politikvetenskap i Konstanz som ligger på gränsen till Schweiz. Så jag pluggade i Konstanz och var ofta i Schweiz på helgerna. Och sen då fann du det till rätta söder om Östersjön? Ja, precis. Nej, i Tyskland gör man, eller pluggar man till fördiplom. Jag tror det är bachelor då. Och efter bachelor så stack jag upp till Berlin. För jag tyckte det var 1995 och det var brytningen i Berlin. Så jag tyckte det måste jag få uppleva. Sen har det då blivit stigit i graderna. Du jobbar som PR-konsult. Och politisk rådgivare i Tyskland. Ja. Och sen så blir det politik. Om du bara säger, vad är det påminnande om hur det är organiserat i Sverige med just det här kommun, region på nationell nivå? Är det samma typ av upplägg eller är det annorlunda? Ja, Tyskland har 16 delstater och de är väldigt självständiga. De har sina egna landsparlament. De sätter sin egen årsbudget och fördelar pengar och har sina egna infrastrukturprojekt. När det börjar bli större infrastrukturprojekt så vänder de sig till Berlin. Ja, men i övrigt så är vi väldigt självständiga. Ja. Vad är det för fördelar med väldigt starka regioner skulle du säga? Ja, för det är ganska stora kulturella skillnader mellan en hamburgare och en bayrare, en München. Människor som bor i München, så ja, det var ju första stater innan i Tyskland, så att de har behållit sin egen identitet med att ha delstater, att lägga upp det på det sättet. Hur är det med identiteten? För att jag menar, i Skandinavien och inte minst i Öresundsregionen nu, vi blickar ju mer och mer ner mot just Hamburg. Definierar ni er som en del av Öresundsregionen? Känner ni att ni är utifrån Köpenhamn som en stor motor, men även uppåt, att här finns en position att utveckla? Eller har ni blicken söderut själva? Nej, så som du sa, Hamburg ligger ju i den stora miljonstaden som ligger högst upp i Norden. Och München och Stuttgart i söder, de har sitt eget näringsliv och de är väldigt starka. I Baden-Württemberg och Stuttgart har de hela bilindustrin. I Bayern har de även medicinindustri och de har också BMW. Och, så att de är starka i sig själv, så de blickar inte upp mot Norden. De behöver inte Hamburg. Nej. Och Hamburg ligger då själv, och då, det som är närmast i Berlin och Hannover. Och Hannover är för litet för att vara en medspelare, och Berlin har huvudstad men är inte så starkt i näringslivet. Ja, men, så då blir det för Hamburg att blicka uppåt istället. Men är det så bland hamburgare, känns ju alltid märkligt att säga. Men... släppa det. Men bland Hamburg tänker man på detta möjligheter? Vet de om att det diskuteras förbindelse upp till Danmark och att vi håller på att knyta ihop ett 8-miljoners projekt eller vad vi... Jo, absolut. Vill man detta? Man vill det. Hamburg insätter sig för detta, men visserligen kan det gå snabbare. Mm. Jag som oppositionspolitiker trycker på Hamburgs senat hela tiden. I parlamentet får man lov att skicka in små eller stora förfrågningar. Så jag skickar hela tiden, varför går det inte snabbare?
borde ni ta större budget till Spring-projektet just nu? Tillsätter Hamburgs regering all in 74 000 euro. Och det tycker jag är för den här dimensionen av kooperation för lite. Så jag är där hela tiden, så att jag har gjort mig känd som den nordiska Spring-lobbyisten. Underbart att vi har. Kan vi höra av oss med när vi tycker det är saker du ska säga? Ja, absolut. Ja, vad bra. Men det här, för då är det ju ni, då lever ni i, ni har en stark region, men ni har ändå så att säga, ni måste definiera och hitta samarbeten. Där när det handlar om, inte inom Tyskland utan just med andra länder, både västerut, vi har ju Holland, Belgien inte så långt ifrån, men inte minst norrut mot Danmark och just Oves hemtrakter. Hur arbetar ni mellan länderna? Ja, Hamburg har ju väldigt stark förbindelse till Danmark i och med att gränsen går längs Jylland och Schleswig-Holstein. Så där är... Har ni bordershop där också? Så? Ja, det har vi. Ja. Och danskarna viktigt, efter, viktigt. Jag tror det är en stor bordershop. En så stor som i Puttgarden, men Kalles tror jag den heter. Ja, men är det mycket utbyten då? Och ja. Handel och politiken? Politik också. I Kiel, i landesregeringen, sitter det även ett danskt mindre parti som företräder de danska intressena i Schleswig-Holstein. Så att, ja, det är väldigt många förbindelser, även familjeförbindelser över gränsen. Ja, och ni har ju Schleswig-Holstein från Hamburg, Schleswig-Holstein. Räknas det då som en egen delstat i sig också? Ja, Schleswig-Holstein är en egen separat delstat. För det ligger ju mellan Hamburg och Danmark. Ja. Måste ni förhandla med dem först innan ni pratar med danskarna, eller...? Alltså vi har så nära förbindelse till Schleswig-Holstein från början, så att vi har även en metropolregion tillsammans med Schleswig-Holstein. Så när man kommunicerar och kooperera i riktning norden, så tar man med sig Schleswig-Holstein i förhandlingar. Men om vi nu ska optimera samarbeten här, vi har ett skandinaviskt projekt, Norden, vi hittar nya möjligheter att ordna delstater kontra nationalstater. Hur skulle du säga att vad är det bästa sättet att agera på för att ta vara på de här intressena och att utveckla den här regionen, storregionen? För att snabbare agera och planera och agera, hade det varit bra om de danska regionerna behåller sitt eget styre, så att säga. Det hade varit lättare att kommunicera, för då, jag tror det. Då vet man vem man ska prata med. Annars är det lite svårt att ta sig till Köpenhamn för hamburgarna och diskutera. Det blir lite konstigt eftersom Hamburg är på delstatsnivå och sen på regeringsnivå. Men Ove säger att det här är inget problem, det kommer bli bättre. Är du misstänksam? Tvivlar du på det, att det är en fara att, om det skulle bli sådana förändringar? Ja, tyskarna älskar strukturer. Så för dem... Nu börjar Ove skratta här. Så för dem tror jag det känns tryggare att ha sin motpart eller kooperationspartner på samma nivå. Ja, men vi har de lite mer fria danskarna då, så har vi de strukturer, vilka grannar ni har för övrigt. Ja. Excel-ark till höger och söder. Men utifrån, om vi då, nej, men vi hade gärna velat att ni var lite mer strukturerade så vi kan det här bli begripligt. Det finns ju en oro i detta här. Hur lugnar du tyskarna? För de är ju ännu värre än vad vi är. Nej, jag skulle säga att vi är kanske lite mer anarkistiska när det kommer till struktur än man är både i Tyskland och Sverige. Men om man tittar på den diskussion som man har haft i Sverige om den framtida strukturen, så är det väl att man diskuterar om man ska göra större kommuner och större regioner i Sverige också. Mm. För det kanske det blir lite mer effektivt. Men jag är inte orolig för att även om vi har en struktur där vi kommer att förhandla med den danska stat, att det kommer också att fungera. Men vi får se. Troligen så består regionerna, vill jag anta. Vad skulle hända om man i Tyskland drev linjen att nej, men vi lägger ner regionerna, så har vi kommuner och så har vi på riksnivå? Ja, det tror jag kommer aldrig att hända i Tyskland med tanke på Tysklands historia. Att huvudstaden och regeringen kommer aldrig att få så mycket makt att
den kan härska över regionerna också. Jag tror det har historien visat att det var ingen bra idé. Nej, det var en väldigt stor region ni var på väg. Och... Ja, precis. Ursäkta. Och tyskar, ja, tyskarna som de senare generationerna, de har ju varit pacifister så att de tycker att det känns bra med delstater och självständighet. Men samtidigt så är det, om man tittar ut i ja, men jag tänker på det här stora skiftet vi hade ju när man växte upp så var man, det var G7-möten och det var G8 och så är det G20. Och det är fortfarande, men någonstans i början på 2000-talet så var ju det här berömda stora borgmästarmötet som jag hamnade på, New Time eller Newsweek, där det var 200 borgmästare i världen. Och det var ju företräde, jag vet inte om det var regioner, men kanske stora städer, där ju idén var väl att många av utmaningarna som man har i stora städer, det är lättare att prata med andra som är stora för de känner igen sig och vi har, medan nationalstaterna kanske släpar efter. Så där är ju och med tillväxten och idéerna kommer ur ett regionalt samarbete. Så det finns ju delar i detta det som gör att storregioner blir ju motorer runt om i världen. Är det inte det vi borde satsa på ännu mer i nationalstater? Det må vara viktigt, men kraften när vi har pendlingsavstånd, när vi kan röra oss under en arbetsdag fram och tillbaka. Är det inte dit att vi borde gå? Jag tror det är rätt. Vi har i hösten i oktober har vi C40-toppmöte i Köpenhamn. Och C40 är exakt den här sammanslutningen av storstäder i världen. Det kommer representanter från 100 av de största städer i världen till det här Köpenhamnsmöte. Och jag tror man erkänner att det är det som drivkraften kommer att bli i framtiden. Mm. Och det blir en diskussion mellan stat och region, storstad om du vill. För affärslivet är här, innovationen är här. Så det kommer att driva den här diskussionen. Och kanske det är bra. Mm. Vad tror du? Jag tycker att nationalstaterna gärna ska sätta ramarna och stödja och underlätta regionalt samarbete och att ja, underlätta och stödja även megaregioner. Jag tror det är lättare att arbeta på regional nivå, att det går snabbare, man är ja, mer flink med projekt än om nationalstaterna ska ta över eller ta hand om de här projekten, för det tar längre tid. Det är mer fler beslutsnivåer som man ska ta sig igenom. Men för när du säger storstäder och regioner, menar du att är det samma sak? Det är en del av samma sak. Men det är inte så att strukturerna kommer inte att bli lämnade över till storstäderna. Strukturen blir fortfarande stat, region, kommun. Men det som kommer att hända i framtiden är att utvecklingen går så snabbt att där tror jag att det blir storstäderna som driver den här. Om du ser på IT eller andra forskningsinsatser och så blir det privat offentligt samarbete. Och det blir inte nödvändigtvis drivet av den offentliga sektorn. Det blir en mix av de två. Mm. Och om vi inte gör det så är det någon annan som gör det för oss. Mm. Och så kommer vi att stå bak i kön. Men om man då tar, för att anledningen att jag fastnar på det här med regioner och storstäder, för att ja, men vi har ju den här organisationen och det går inte att komma. Här har vi Öresundshuset där det är Region Skåne och det är Malmö stad och Lunds kommun. Och sen har vi många andra som gör program här, vi har Helsingborg, vi har Kristianstad. Och just i Skåne så är ju, det är, alltså, vi har ju 33 kommuner i Skåne. Men där är ju flerkärnigheten, där det är många små delar, man har en identitet som man går in i. Risken är att om någon den största staden kidnappar en känsla och lägger beslag på, så kanske inte den regionala känslan uppstår. Om Köpenhamn lägger beslag på väldigt mycket istället för att så att säga fördela ut och vara den storsinta ledaren, så riskerar man att inte få den här känslan. Det gäller ju överallt. Behöver vi en ny typ av beteende hos centralorten för att verkligen lägga det kommunala stadsidentiteten åt sidan för att bygga en regional känsla? Kommer det komma med utvecklingen? Eller sitter vi fast i gamla byar? Alltså, om du går 25 år tillbaka till exempel, ja, så tror jag inte det var någon i Danmark som tänkte på ska vi jobba tillsammans med Hamburg? Eller ska vi ha en Greater Copenhagen på det här sätt som vi har idag? Så det är inte länge sedan. Men när vi fick bron,
där börjar ett helt nytt kapitel i möjligheterna. Mm. Och om vi får den här förbindelsen mellan Hamburg och Stockholm, Oslo, så börjar ett nytt kapitel också. Men du har ganska rätt att det är inte så att vi ska ta Skåne in i Köpenhamn. Vi ska ju ha Skåne, Halland som en del av den här regionen, hvor man fortfarande har økonomi, arbejdspladser, innovation. Mm. For ellers er det jo ikke nogen idé at have en region. Så kan vi bare stanna i. Men om någon kommer, nu har vi en idé som drivs igenom. Kristel har tryckt på knappen och skickat lappar. Nu kommer idén om, nu gör vi det even greater Hamburg region. Där Köpenhamn ska ingå. Vi lägger ner det här Köpenhamnstramset, för Hamburg är ett större varumärke. Skulle man, ja men vi är med på detta. Det här är en poäng. Vi går ihop i en greater Hamburg. Skulle det vara möjligt? Ja, men jag tror marknadsföringsmässigt är det inte bra branding. Du ska ha Skandinavien med i den här branden. Jo, men det ingår i Hamburg. Det är helt nya tankar nu. Nu allting är Hamburg. Ja. Shit, det är viktigt med Hamburg, ja, nu. Det går inte i Kina med Hamburg. Nej, men nu, Hamburg, tänk, ja, nytt nu för helvete. Ja. Men du förstår, grejen är att jag tänker, för det är denna förflyttning som ju Skåne gör när vi går in i Greater Copenhagen, så är det, ja men vi ser en större idé. Och det finns ju de som inte med mig i den tanken, och i Stockholm undrar man hur kan vi lägga pengar på någonting som hamnar i en annan nationalstat. Vi ser ett större värde i detta, för att vi vill, skulle det vara tokkört? Men om du tänker ut, så kan du säga, ja men så är det fortfarande Greater Copenhagen, så är det Stockholm, Köpenhamn och Hamburg, och Köpenhamn ligger i mitten, så det är Greater Copenhagen. Eller hur? Jag hörde du tänka, nej men jag tänker, jag höll på med regionsammanslagningar när man hade en enmansutredare, det var en massa år sedan nu, men det var här i Almedalen, då, eftersom Region Skåne och Region Västra Götaland var framgångsrika koncept, och nu börjar andra landsting i Sverige och regioner, ja men vi måste se över region, och då var det en enmansutredare, och så minns jag, jag hade en gode Ilmar i Repalu på scenen, och han drev ju hårt att en stor region här med Skåne och Kronoberg och Blekinge, och det fanns det massa fördelar i detta. Och han talade sig väldigt varm om det, men så sa jag till honom som moderator, bara för att testa, nu får du igenom allt vad du vill, allt vad du vill. Det finns bara ett krav, att allt ska styras från Kristianstad. Är du intresserad då? Nej, alltså Malmö är ju en väldigt viktig ort här, och det, och det, ja, men jag har all respekt för det, men är det att vi, och du börjar direkt prata om Köpenhamn, sitter vi fast i gamla idéer om städer och vår identitet som gör att vi inte riktigt fixar det här? Det tror jag faktiskt inte. Jag tror, nu ska jag väl lite med det här, men jag tror inte att det här är... Det viktigaste är ju att när man tittar på den här regionen, hur många folk bor i den här regionen, vilken typ av innovation har de, vilka möjligheter har vi för att investera i den här regionen, där tänker man inte enbart på, heter den Hamburg, Köpenhamn eller Capital of Scandinavia som jag bor i. Mm. Där tänker man på, vad är det som det erbjuder? Och det är det viktigaste. Och så hittar vi ett namn. Det gör vi också med Greater Copenhagen och Skåne. Hur jag försöker beskriva att man har en identitet i en mindre ort, och det är den som man trots allt driver hårdast. Ja, jag tror man får släppa det här lite om man vill gå med i en regional kooperation och samarbeta, att man får släppa det här med nationalstater. Det tänkandet måste man sätta åt sidan och fundera på liksom, var har vi en konkurrensfördel gentemot andra regioner i världen, näringslivsregioner, och då ser jag ju hela det här bältet från Hamburg över Köpenhamn, Malmö, Göteborg upp till Oslo, att vi har ju väldigt många fördelar. Vi har stark tillväxt, vi har högkvalificerad personal, arbetskraft och modern infrastruktur. Så vi måste se de här fördelarna på regional nivå och gå samman. Men, och då släpper vi det här med nationalstater. Det är vi som är ett bälte. Vi är en produkt som vi erbjuder till företag, investerare i världen. Men är det rent av så att, jag menar, vi det är viktigt att höja blicken ännu, jag menar, talar vi vad världen är på väg, vi är i brytningstider, vi har digitaliseringen, som fjärde industriella revolutionen, utmaningarna i klimat, globaliseringens så att säga effekter och möjligheter, att här är, och jag menar, Europa är ju en ganska liten del utav världen, och det är ganska lätt att vi är off Broadway så in i helvete.
Så att vi är fullt upptagna med att hålla på och giddra kring saker som när vi egentligen borde ta ett mycket större grepp. Att det här, jag menar, jag beskrev igår att jag fascinerades av att Business Sweden, de kunde se hur man blandade ihop Sverige och Schweiz mellan, ja, men i mätningar, men de kunde också se att Sverige och Sweden och Sudan, att folk inte visste vilket som var för Sweden, Sudan, jag vet vad det nu är. Men det är något, om man nu håller på, finns det risk att vi fastnar i små, vi inte ser den stora förändringen i världen för att vi håller på med något regionalt, att de stora världsfrågorna, att vi borde se över strukturen utifrån det perspektivet? Därför tycker jag att String är... Berätta vad String... String är samarbetet mellan Hamburg upp till Oslo inom näringsliv. Och jag tycker det är viktigt, för då tittar vi verkligen ut över Tellerrand, som man, över tallrikskanten som man säger på tyska, och ser hur kan vi positionera oss för att vara starka i konkurrensen då med många andra regioner i världen. Och vi kan bara vara starka tillsammans. Vad är din tanke? Finns det nya sätt att definiera sig på i detta? Ja, men är det inte det vi gör just nu? Alltså, både med String, men också med Great Copenhagen. Också ett tätt samarbete mellan Stockholm och Köpenhamn. Alltså, vi utvidgar vårt område hela tiden. Och det tror jag är nödvändigt. Och det är också nödvändigt om man bor i Ängelholm, till exempel. Det är mycket mer intressant att bo i Ängelholm om du har ett område och ett arbetsmarknad som är 2 eller 3 gånger större. Utbildningsmöjligheter och så. Det var därför vi lade kommunerna tillsammans i Danmark, fordi att storleken var för små. Och man hade inte den här kraft till att göra något åt det. Och jag kommer själv från en liten by i Jylland. Och vi hade en konkurrens mellan 2 små byer som låg bredvid en annan. Och den stod på i 25 år. Och vad var resultatet? Det var att grannkommunen växte. Men de här 2 byar, de växte inte. Det var tråkigt. Ja, jag tänker, tittar ni på Game of Thrones? Inte helt, nej. Ja, för där i säsong 8. Nej, men där har de ju, därför när det kommer The White Walkers. Det kommer, nu är det ju, men vi tankeövningen här, nu kommer, det är döds, det är lite zombie. Det är mycket bättre vad det låter. Men då är det stora hotet utifrån. Där man får lägga ner klanerna, vi får lägga ner här. Så har de det stora mötet där de diskuterar. Ska inte vi tillsammans definiera, lägga en massa, sluta med att säga King in the North och King's Landing. Vi går samma vis, livet, humanity. Är det en förmåga att tänka större som kan vara bristen i att lyckas med de här frågorna när vi blir småskaliga och protektionistiska? Jag vet inte om jag lyckades med den parallellen, jag ber om ursäkt. Men det är bara att vi behöver, för vi har stora utmaningar, och för att definiera oss på nytt sätt. För vi behöver det. Är det i de här samarbetet, är det på en lagom nivå att göra, ta hand om de här stora frågorna? Frågan är väl, kan du inte vara köpenhamnare, danskare, skandinav, europeer och globalist på samma tid? Det tror jag faktiskt att man kan. Och om man har den här inställningen, så är du ju både lokalt förankrat, men också en typ världsborgare som vill jobba med andra och vill jobba med sitt samhälle och bredda det ut. Så jag tror det här tankesättet är bara. Men jag ser inte en motsättning mot både att bli lokal och global. Ja, Hamburg, eller jag kanske ska börja på Tysklandnivå. Tyskland är ju exportvärldsmästare, men i Tyskland fattas det 1,2 miljoner specialister på arbetsmarknaden, och i Hamburg fattas det 32 000 specialister. Och ja, både Tyskland och Hamburg och de andra delstaterna vet att de kan inte hålla den positionen som världsexportmästare om man inte kan hitta de här specialisterna. Då får man titta utanför Tysklands gränser, och det är också för Hamburg väldigt viktigt i samarbetet med Norden och Skandinavien att lyckas locka till sig specialister. De kommer till Hamburg och jobbar. Och jag menar, med en sista grej när vi öppnar för frågor. Det finns ju,
trendinstitut och annat har ju länge pratat om MeWe-samhället, att man har kring individen och sen så är man en världsmedborgare, mycket kopplat till digitalisering och hur vi så att säga är länkade. Så det finns ju massa nivåer här mellan lokalt, regionalt, nationellt, mellan att vara här där jag finns fysiskt och ut i världen. Och vi diskuterade nationalstaten tidigare. För att ta oss in i framtiden och så att säga vara moderna för de behoven. Vilken är den kloka riktning? Vad är det vi ska betona? För vi har precis haft val, vi har regioner. Varifrån kommer kraften om vi ska tänka framåt? Vilken är den viktigaste nivån att agera på? Eller vilka är de viktiga nivåerna? Det var ett svårt fråga. Ja, men det är en svår fråga. Men jag rörde mig över många delar, känner jag. Men utifrån MeWe, var världsmedborgare, bry sig om de stora världsfrågorna, ändå ha ett sammanhang. Vi har de här strukturerna i kommun, region, national. Vad är det mest kloka förhållningssättet för att möta den utveckling vi gemensamt går i? Ska vi rusta ner någon nivå? Ska vi lyfta någon annan? Jag tror man ska... Du ska jobba på alla nivåerna. Men du får kanske jobba lite hårdare på de översta nivåer. Så den här regionen, så Norden, Hamburg, blir en del av den här världsutvecklingen. Så vi inte tappar den här utvecklingen. Just nu så står vi fantastiskt högt på nästan alla parametrar. Men det är ju inte självklart. Alltså om du går 100 år tillbaka så var vi fattiga. Om du går 50 år tillbaka, om vi inte jobbar starkt med den här och blir en del av världen, där kommer vi att falla tillbaka och kineser och andra tar över. Mm. Så jag tror du får tänka lite globalt, men du kan agera lokalt. Ja, jag tror också att det viktiga är att vi behåller den förmågan och styrkan att kunna tänka mångdimensionellt. Att vi tänker planera inom nationalstat, men att vi också tänker globalt. Agera lokalt och regionalt, som du sa, Ove. Jag tror det är det som är styrkan. Att man tänker på alla nivåer och planerar och samarbetar. Så det är det som gör att man kan hålla upp konkurrensen. Mm. Tack så mycket. Någon som har en fråga i rummet här? Nej, i så fall så vill jag ju bara... Summera i då, för här står det, behöver Skåne ett eget utrikesdepartement? Vi har ju berört ämnet, men om vi går på den konkreta frågan, är det någonting vi ska skaffa oss, eller det vore bara onödigt att bygga upp en sån struktur? Vi hittar andra modeller. Vad säger du? Det får Skåne bestämma. Och vad tycker du? Off the record, de behöver inte lyssna. Nej, är det att betona en nivå som är onödig att ha ett utrikesdepartement för att driva och företräda? Frågan är om Skåne ska ha ett utrikesdepartement, så skulle Göteborg och massa med andra regioner i Sverige väl också ha det. Och frågan är om det är måten att göra på. Jag tror benämnelsen eller beteckningen utrikesdepartementet kanske inte. Ja, det låter som uppfinna en instans som inte behövs. Ja, i varje region är det ju massor med folk som jobbar med det som är gränsöverskridande mellan regioner, mellan län och också till exempel med Danmark eller Norge. Tycker du att vi ska ha ett utrikesdepartement? Det låter väldigt byråkratiskt. Det låter som att processerna skulle ta längre tid. Så jag tror att det är viktigare att man vet vem som är förhandlingspartner på regional nivå. Att man blir mer agil och kan agera snabbt. Och tänka snabbare och även utveckla idéer snabbare. Så att jag tycker det här med utrikesdepartementet för Skåne, det är ingen bra idé. Slutligen då, om vi är på individnivå, för vi har olika befattningar, vi har olika roller i våra arbetsplatser och så. Vad är ett bra förhållningssätt för att lyckas i de här internationella mötena mellan Danmark och Sverige och Tyskland? Och hur kan vi göra på individnivå för att underlätta och så att säga... ta oss förbi eventuella byråkratiska hinder eller vad det är. Vad kan vi ta med oss? Får du börja? Det är viktigt är kanske att man organiserar olika möten, kanske med olika teman och gränsöverskridande möten, och att man bygger upp förtroende och lär känna varandra bättre och hur man arbetar.
och ta vara på fördelarna av varje, från varje land. Ja. Men det är mötena, träffas mänskliga? Träffas, ja, mänskliga. Ja, jag tror Christa har helt rätt att vi är öppna också, att vi inte tänker provinciellt, att vi tänker lite mer globalt och att vi ser på vilka möjligheter har vi, inte vilka hinder har vi, vilka möjligheter har vi både inom vår region och visar vi resten av världen. Christel och Ove, stort tack för att ni var med här denna morgon. Nu har vi ju då lite gåvor där man kan välja. Här är det pastiller och sen är det cigaretter. Nej, det är det inte. Det är spelkort eller vändespill. Memory game. Aha, det är bra. Ja. Inte snus. Nej, jag vet inte vad som ligger, men jag bara läste på förpackningen. Ja. Ja. Jag tar nog det här spelet. Ja. Tack så mycket. Varsågod. Samma här. Du tar samma. Ja. Vändespill. Då tycker jag vi ger våra kära vänner stort tack för att ni var med denna morgon. Tack. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack alla för att ni har varit här på morgon med. Vi har några vinerbröd kvar och det kommer vara fullt med spännande seminarier här under dagen i Öresundshuset. Om vi inte ses här under dagen så ses vi imorgon bitti. Då är det morgon med igen. Välkomna då. Tack.